15 ton, och vi 15 eller 13, vilket av följande svar är lösning till ekvationen 5000? Har du 5000 där? Är lika med 2500 multiplicerat med x upphöjt till 5. Ni kan lösa tills tills det är lite stopp där. Befria x istället först. Så om vi dividerar båda led med 2500, därför det är multiplikation. Då har vi x upphöjt till 5 är lika med 2. Den här kan ni göra så här. Femte roten ur. X är lika med femte roten ur 2. Men kom ihåg i, vilken är det? I uppgift 12 så hade ni den här 8, tredje roten ur 8. Och det kan man skriva 8 upphöjt till en tredjedel. Så om vi har 2, femte roten ur 5, 2. Då har vi 2 upphöjt till en femtedel. Och det är samma sak som 2 upphöjt till 0,2. En femtedel är 0,2. Om vi tittar på den nu då, som vi har haft där. Det ska vara 2 upphöjt till en femtedel. Ja, det är stor där. En av dem i alla fall. Då fick vi x är lika med 2 upphöjt till en femtedel. Det är vårt lösning. Exakt i alla fall. Därför vi får inte använda mina räknare.